Shoo the Trife här. Shoo Shoo Rami här. W's Juicy. Vi ska reagera på utländska videos. Ey, vad har du hämtat? Åh, bo, vad är det här? Abo, Alberto. Alberto? Abo, Alberto. Vi ska reagera på Alberto feat. Josef Bratan. Och låten heter Zeta Bratem Zarabiam Papier. Förstår du? Let's go. Jalla, let's go. Ховать им базар, вымы квартира. Давай на контор альбо юбилера. Само же пише, само вибера. Батон колано и нема то сбирать. Выгонда я кокаше вали, як щера. Abo! Vana, de gjorde värsta grejen där. Nej, de här var speta, bror! Jaha, valla. Zabratem zarabem papel. Zabratem zarabem papel. Ej! Det var refrängen, brorsan! Ja, valla, ej, asså. De här var helt jetski. Ej, bror, du borde göra en collab med dem. Ej, hämta in dem här. Alberto, jag ser att han ser bratem zarabem papel. Ja, bror, säg till dem. Jag har aldrig hört talas om de här innan faktiskt. Har du, achi? Nej, faktiskt inte. Asså, jag vet inte. Kanske de är polacker, de här, eller någonting. Ja. Ja, de är det. Ja, oh, bo. Då vi hade visat den där polackerna. Oh. Jag märker att de är inne på yani, samma grej som vi är. Exakt, de är inne på den där drill. Ja, exakt. Valla, drill-auran. Ja. Alltså, om du hade frågat mig innan den här, ej, tror du det finns sån här musik i Polen? Jag hade sagt, valla, jag vet inte, bro. Ja, exakt. De är faktiskt två bröder. Ja, bo, är det så? Värsta grejen, alltså. De hade bra kontrast också mellan varandra. Ja, de här känns inte som några färskingar. Nej. Hade ni kunnat tänka er göra en collab? Absolut, lätt. Sitter du nu? Jag hade lagt refrängen till han direkt, bro. Zebratem zarabem papper, direkt. Vad trodde Zebratem zarabem papper betyder? Papper, jag trodde det betyder papper. Pengar, kanske. Och Bratem, det är väl brorsan, eller? Zarabia. Jag och brorsan jagar pengar. Okej, nästa. Artisten heter Kakal och låten heter Entrecôte. Menar han entrecôte? Jag tror han måste mena entrecôte alltså. Kött. Ja, jag tror det, bror. Ja. Jag tror inte han menade kött alltså. Det här är en... Jag känner igen det här. Han var Gia. Då måste heta Chakal. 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 Mm, det turkiska. Exakt. Ja, det var det jag trodde, Turkiet. Ja, ja. Det, alltså, han var tung, eller? Jag tyckte han var tung ibland. Ja, biten var bättre. Den räddade honom hela tiden. Ja, exakt, exakt. Voilà. Men alltså, jag vet inte vad han rappar om, men om jag hade vetat, kanske han hade varit, om han hade förstått liksom. Videon var fet, alltså. Jag tyckte de hade en tjock, häftig hund. Alla, alla. De hade någon albino dobermann eller något. Men vet vi om han rappade om entrecôte? Ja, men han visade upp sådär entrecôte-kött. Ja, han är liten så. Sådär helt rå. Kall, chakalla, så entrecôte, han var helt okej. Okay. Tyckte jag. Jag tror inte det är någonting jag hade lyssnat på. Nej, inte jag heller. Det sjuka är, det finns väldigt lite information om honom. Ja. Jag vet bara att han är 22 år. Han rappar för det mesta bara på turkiska. Sen har han någon collab som är så här UK-folk. Det är häftigt att han gör det här på turkiska. Mm. Det där är häftigt. Mm. Faktiskt. Okay. Alla vänner, vi ska gå vidare och kolla vad som erbjuds next. Det här är bara namnet, jag gillar den, valla. Ja, vad heter han? Han heter Ashafar Mokro Shit. Aj, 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 jag gillade titeln. Ja, oh, det var det alltså. Marokkan Shit. Hej. Jacques Chirac. Jacques Chirac. Såg du, hade du producerat en sån tag? Lyssna igen, bro. Jacques Chirac. Hej!
Det ser ut som att han har muckat mig. Abba, jag gillar den redan. It's the mokro shit. Hey. Mokro shit. Oh, valla, den här var riksfett. Men vart är han ifrån den här? Alltså, de är marokkaner. Ja, exakt. Vart är det här någonstans? Men det här är Tyskland. Alltså, är det Tyskland? Nej. Nej. Alltså, är det Holland eller? Exakt. Aj, aj, aj. Abok. Så du, bror, ja. Ja, valla, han var riksfett alltså. Han var riksfett. Valla, han vet vad han gör när han gör det han gör, yani. Han hade, det här var en marokkan med stil alltså. Ja, bror, mokro shit. Ja, han var säker på sin sak, eller hur? Ja, 100%. Flowet, man hörde han hade flow. Ja. Även fast det var ett annat språk man hörde så här. Då. Och sen, jag har hört yani, andra rappare från Holland, artister från Holland. Ja. Jag tror han här sticker ut också. Men han är marokkan från Holland. Exakt. Han är 23 år från Blarikum i Nederländerna. Och han var en duktig fotbollsspelare från början. Men han började satsa på musiken. Voilà. Jag hade lätt kunnat höra vad han har gjort för andra låtar också. Voilà. Mm. Och producenten också, den här Jack Chirac. Han hade han en beat-tag som var fet. Han var tung, voilà. Jack Chirac. Märkte ni inte någonting med beatet? Känns det inte lite bekant? Jo, det känns bekant. Jo, alltså. Det påminner mig om 74 bars eller någonting. Eller hur? Abo, den skiftar också! Jo. Valla, jag gillar mokro shit. Jag gillade mokro shit också. Alltså. Nästa, det är 64 Fanatics. Amor 64. Fit Macca DD. Strat. Låt oss kolla. Strat, okej. Okay. Strat. Skitsa, bror. Ja, han var fet. Walla, utan han, det var ingen låt alltså. Walla. Ja, Walla, utan... Ja, Walla, sanningen. Walla, 64 Fanatics. Är de tyskar, eller? Exakt. Det var det jag tänkte säga nyss. Walla? Ja, men det tog därifrån mig. Jag gillade han, den andra shunen, han var helt skitsad. Ja, den här skitsade... Annars, jag tyckte beatet var tjock keft alltså. Är du? Ja, det var tråkigt beat, Walla. Alltså den... Tyskland, det är mycket sånt här. Ja. Jag svär. Det är mycket, jag tror det är mycket så här att berätta. Så här story, orten. Bro, de är helt skitsade de här tyska rapparna. Bro. De tar av sig t-shirtarna, de håller baseballträ. De gör såna grejer alltså. Alla. Den var fet. Men jag tyckte han den här som kom in och slog på bröstet och gjorde de här grejerna. Han var riktigt bra. Alltså. Nu vi kom till den här shunan exakt nu när jag pratade om det, Walla. Jesus. Abbo, ja. Okej, vi ska lyssna på honom. Det här är Jesus Fit Bones MC. Wenn ich will. Wenn ich will. Wenn ich will. Kolla på videon. Ja, direkt alla. Jesus, macht was will, sagt was will. Hard rock, Café, Bar, Hocker fliegt, Schlagstoff verbiegt sich. Fahrt den Coupé, Nase von Schnee, trag die AP. Digga, bitte frag nicht so viel. Jetzt ist der nicht viel. Du sollst lassen, die Überfahrt, ich mit 100 km/h. Warum sprach ich, wenn er kratzt sich, dann er kommt von meinem Kopf. Ja, Bruder, mal weg, hat er das De här är feta. De här är ute här länge också. Jesus, han har ute länge. Ja, båda de här. De alltså Jesus, jag har lyssnat på honom. Ja, jag också, bror. Men det är den här stilen jag menar. De är helt skitsade. Eller hur? Yani, de, alltså, när du kollar, du tänker, ej, de här, de är helt... Ja, exakt. Han är känd för de såna här videos. Det är det jag menar. De här är också från Frankfurt, eller? Nej, de är från Hamburg. Men ska ni kunna lägga ut sådär? Absolut alltså, inte. Alltså, det är för mycket, Walla. Ja.
faktiskt. Alla, det är för mycket alla. Det är så de gör videos där. Ja. Exakt. Men jag tänker att vi ska göra det bara vanligt. Ja. En vanlig orten video. Det... Alltså i orterna, du hittar inte mycket hårs och sådana saker i Sverige. Yani. De här, jag tror det finns mycket av sånt. Ja, alla. Faktiskt alltså. Ja. Sverige, det är lite mer... Alltså jag tror det händer samma grejer som här, som det händer där. Men alltså jag tror bara alltså förorterna är smutsigare där. Alltså. Exakt, plus vi har bättre film i Sverige. Skulle du kunna göra kolla med Jesus? Va? Absolut! Lätt, alla, va? Lätt alltså. Jag ska sitta, kan vi göra en sån här Tyskland-orten-video eller? Men han var bra, jag tyckte det var en bra låt. Och vem har vi här, Kuz? Black Flacco Mucka. Munka. Jalla då, låt oss kolla. Ja, den här är hyfsat ny. 27 mars den släpptes. Jalla, tjock kan refräng alltså. Ja, jalla. Baby, du munka. Fuck nu emot, ey, det är så lovlig. Kossa åt munka. Ja, kossa åt munka. Ey, de här är finska, då? Ja. Alla, de är finnar, då? Alla, vad sjukt, alltså. Parisi, han bara Rakistan, någonting Rakastan. Alltså, jag tyckte de la fett sköna melodier. Ja, de här var duktiga, alltså. Fett sköna melodier, faktiskt. Alltså, jag blev chockad när jag hörde att det var finska. Jag bara, va? Alltså, jag har aldrig hört någon så här hiphop eller så här. Jo, jag har hört finsk hiphop, men inte på det här sättet, så här modernt, yani. De är nya, eller? Ja, de är någorlunda nya, faktiskt. Ja, exakt. Och... Från Helsinki. Ja, jag tror de här kommer bli feta. De kommer bli stora, de kommer... Ja, de... Eller? Ja, tror du. Nej, men nej, melodierna alltså, var fett. Rytmen, melodien, ja. Alltså, jag tyckte det var... Nej. Alltså, refräng, jag gillade den. Tror ni kan gissa vad han pratar om? Han pratade om en guzz lite någon gång. Coca-Cola, kroppen som Coca-Cola tror jag. Jaha, är det en guzzilåt, ja. Sen kanske han pratar om... Ja, jag vet inte, kanske han pratar om älska någonting i början också, Rakastan någonting. Ja, betyder det älska? Ja. Nej, men det här, det är Jay Park och PH1 och låtens titel är All In. Vi går All In i det. Låt oss säga en shoutout till producenten också, den är prodad av Groovy Room. Groovy Room. Jaha, det började häftigt, va? You don't know Squid Game grej där. Every game I paved the way. I'm a gamer, now you're KDA. I win my crew, I never lose. Woody team and Wanda catching that. It's our domination. Walla, gick all in alltså. Walla, gick all in. Bror, han rappade, han sjöng. Det var techno, det var house. Ja, bror, det var allt. Bror, tror du det kommer en elgitarr snart också, eller? Bara, vad är det snart? Det kommer... Eller? Se walla, det kommer! Abo, vilket språk är det? Han switchar språk, eller? Ey walla, det är lyrics på låten, jag fattar fortfarande inte vad han menar, ingenting alltså. Walla, jag läser, jag fattar inte ens. Producenten han bara, vad vill du göra idag? Han bara, ah. Han bara, idag vi ska gå all in. Ja, all in walla, jag vill göra allt idag. Jay Park. Det var typ helt okej när han rappade, sen när nej, han sjöng, alltså, nej, han och sen när det kom dropp också. Alltså. Men han chockade. Men han chockade oss gång på gång. Han chockade. Voilà. Så han hade typ 7 outfits i videon. Voilà, han hade typ 7 outfits, han hade bett outfits som jag vet inte vad, bro. Såg du hans halsband, bro, med taggarna? Ja, jag såg den. Alltså, den där var speciell, voilà. Riktigt speciell. Den där var special. Jag hade fått psykos av det här. Nej, Jay Park, alltså det var wack. Visst. Men förlåt. Vad tror ni var för språket? Först det var engelska.
Ah, switchade språk eller? Ja. Abo, och sen han kanske började på spanska eller? Koreanska. Abo, det här är K-pop eller? Det är rap, K-pop, det som du säger, det är allt. Det är allting. Alltså han lägger in allt i ett. Ja, det är därför jag inte kunde heller säga vad det är, min bror. Alla. Exakt. Om ni gjorde en collab med han. Mm. Hur skulle det gå? Walla, det här är en sån här... Nej, det här är en sån här. Han hade velat göra för mycket grejer. Jag hade bara... Man hade fått psykos. Ja, jag hade bara... Adios, bror. nej, det här. Jag hade duckat honom. Han försöker ringa mig och sånt. Alla. Abonnenten du söker, bror. På han, eller? Bro, abonnenta han, bror. Han är från Seattle. Men han har en sydkoreansk bakgrund. Han är den första asiatiska rapparen som har blivit signad av Jay-Z's label Rock Nation. Okej, okay, nästa det är Mente Fuerte Saros, eller Exaros. Mente Fuerte, är det här alltså, sjunger han på spanska eller? Grekiska eller vad sjunger han på? Det lät ändå fett såhär soft. Alltså språket. Mm. Jag tyckte om refrängen. Vänta där och... Jag vet inte, jag har aldrig talat om honom innan i alla fall. Nej, inte jag heller. Grekerna verkar gilla honom i alla fall. Eller? Jag hade kunnat göra någonting med Mente Fuerte. Jag hade sagt att han gör en sån här refräng. Exakt. Eller? Ja. Det hade funkat. Ja, hålla. Han var fet. Jag tyckte han var fet. Han la en skön refräng alltså. Men varför gillar de att ha så här typ 25 krossar? Inte krossar, vad är det här? Motorcyklar. Ja, ah, 25 motorcyklar. Hojkillarna. Hojkillarna? De är från Aten, precis. Ah. Aten. Det är inte dom, det är en show. Och han är en av de största. Ah. Han är en av de största? Han äger också ett label som heter Black Bandana Label i Grekland. Vad bara han har bandana till hela Grekland? Nästa vi har So Lonely. Bo. Låten den heter If I Die. And I'm sad, and she's sad too. If I die, then I had to. My life is turned upside down like why. Men det ska vi snabba se. Ledsen den här tjodad, voilà. Voilà. Vad är det med han, bror? Bror, voilà. Hur ska vi uppmuntra han, broder? Voilà. Tror du han har gjort en glad låt? Ja, jag tror faktiskt han har gjort det. Alltså då han kanske inte är så ledsen. Men den här är han ledsen. Den här är han ledsen, bror. Han är tjock ledsen i den här, bror. Vad tror ni det här är för typ av genre? Alltså, jag håller på att tänka på vad den här rapparen heter nu. I don't really care if you cry. Vad heter han? Lil Uzi Vert. Ja, Lil Uzi Vert. Där har vi han. Han påminner mig om Lil Uzi Vert. Det är emo-rap. Exakt. Han kanske är sån när du vet prata känslor och sånt. Ja, exakt. Är du ledsen, bror? Är det något med dig, bror? Hur mår du, bror? Ja, hur mår du, bror? Fun fact. Det här är faktiskt en svensk artist. Ja, bo, vi har sågat söndagen också. Alltså jag hade inte kunnat tänka mig att han är svensk. Han lät inte sådär. Ja, yani, jag tänkte att det här är en amerikan. Exakt, jag tänkte också det. Men en svensk som gör det här, det var häftigare. Jag är ärlig bara, det är ingen genre som jag själv lyssnar på. Nej, inte jag heller. Exakt. Men jag tror den här genren, den är väldigt egen. Alltså förstår du? Många som lyssnar på det här, de är väldigt egna också. Okej, sista låten det är... Artisten heter Benny Jr. Feat Murad. Como es? Alltså jag diggar deras grejer, jag ser på grejer. Voilà, fett alltså. Det här är långt ifrån hans bästa låt, eller jag snackar om Murad. Benny Jr. hade inte hört han innan. Han var också duktig. Exakt.
Men jag tror det är Benny, det är Benny slut. Ja, det är Benny slut. Ja. Alltså jag tycker Murad räddade låten lite. Ja, 100%. Alltså Murad, Murad i hans låtar, han har så här, han har tjock repetitivt flow. Han kan ha typ ett, alltså samma flow hela versen. Mm. Men det låter bra ändå. Grejerna ligger bakom. Ja. Han har en viss effekt på sina dubs. Exakt. Det blir fet, valla. Ja, det blir fet alltså. Det typ går så hela tiden, fattar du? Men alltså jag tycker han är riksfet, valla. Vad tycker du om Benny då? Han var också helt okej alltså. Ja, jag tyckte också han var helt okej. Jag tyckte det var, det bröt dåligt mellan dem. Ja, det blev en dålig kontrast. Visst, alltså när han tog över exakt. Så blev det typ så här, det blev typ så här, fattar du? Alltså det blev inte lika gungigt. Annars Murad, riksfet, vart är han ifrån? Från Barcelona? Exakt. Jag vet vem min favorit var i alla fall. Jag vet också vem min favorit var. På tre vi säger vem vår favorit var. Okej. Okay. Ska jag räkna eller? Ja. Ett. Ja. Två. Ja. Tre. Mokro. Mokro shit. Apo! Jag tyckte mokro shit. Ja, fett valla. De två alltså. Ja, det satt valla. Så jag hade väl passat bäst att göra en collab med han som har gjort mokro shit. Yani. Om jag hade bara hört beatet, jag hade sagt ej värsta beatet. Mm. Voilà, och sen samtidigt, jag hade kunnat göra med flera av de här. Ja, de första, Alberto och Josef Bratan, de var bra alltså. Eller med han, vad var han hette? Finskan eller? Ja, finskan var tung, men nej, Makadidi. Ja, exakt, han den där Rakim. Okej, om ni var tvungna att ta med en av de här rapparna hem till era föräldrar för att äta middag, vem var det? Va? Jag har dämt att den här ledsna... Nej, jag driver. Om det blev värsta tjorna gjort, värsta bråket, du måste ringa någon. Bro, jag dämt att Jesus! Jesus! Jag kan ringa! Ja, det sagt att han kom med hela laget. Kom ihåg tjena och alla, jag hämtar dem. Om ni har gjort slut med en hus, så gå till någon av de rapparna. Vem är så här, uff, hon gick i hand, bra. Kineser. Walla, jag hade skrattat en hel månad. Mamma död. Varje dag jag hade dött. Ja, jag hade sagt det är Adi. Det är Adi. Det är helt chill alltså. Ja, koreanen walla. Abo, jag sa fel också. Sorry, mitt fel. Förlåt. Vem hade du hämtat på gädda? Uff. Mokro shit. Mokro shit, bro. Eller hur? Ja. Alla mokro shit, jag hade hämtat han till gärdan. Och sen hade jag sagt att han hämtade mokro shit med dig, bror. Förstår du? De här grabbarna också, man skulle kunna gärda med dem. Finska grabbarna. Ja. Eller de verkar så där chill. Samma aura som... Ja. Nära också. Nära stockholmarna och sådär. Tror du de här vet vilka vi är? 100, jag tror. Jag tror säkert. Också. Jag tror också. Ja. Tror du de här tyskarna vet vilka vi är? Nej. Tror du inte? Jag tror inte. Är det så? Vi try for Ami här då. Nu vi har gjort nu vi har gjort våra utländska videos. Vi har reagerat sönder på dem. Mm. Och de var feta faktiskt. Ja, vissa var riktigt feta, valla. Se till att gå in och följa Juicy. Följ Juicy. Kommer mycket feta grejer här. Och glöm inte att följa oss två. Om ni inte redan gör det, gå in och gör det, yani. Yes, och kommentera vad ni tycker i kommentarsfältet. Om våra reaktioner. Om våra reaktioner.